Vi kanske vill veta hur många hade fått under ett visst vitsord. Vi vill räkna hur många baserat på ett villkor. Och då börjar med att skriva antal. Och här väljer jag antal.om. Antal räknar alla de värden som finns inom ett givet område. Men jag väljer antal om och igen ska jag trycka på Fx-ikonen. Jag väljer område och som villkor lägger jag inom citattecken mindre än 6,5. Och här ser jag att 11 stycken hade fått mindre än 6,5, alltså 6 plus och mindre. Jag vill kanske veta hur många har skrivit dåligt i många prov. Och då börjar jag på samma sätt, antal, men OMF. Och gör på samma sätt. Jag tar första provet och villkoret mindre än 6,5. Och jag tar nästa prov. Och här kan ni egentligen kopiera villkoret och sista område och kopierar, klistrar in villkoret här också. Nu får jag som svar att ingen elev har fått sämre än 6,5 i alla prov. Tar jag bort det sista ser jag att det finns en elev som hade fått mindre än 6,5 i de två första proven.